Den fjärde konserten, den heter Teknikens under. Spännande. Ja, och den handlar om hur tekniken förändrar. De förändrar våra liv. Eller? Mm. Och det kan man också se i musiken. Både i nutid och närtid och i dåtid. Hur tekniken har förändrat förutsättningarna kring att skapa musik. Men man kan ju säga att olika tekniska framsteg speglas i hur kulturen blir och produceras. Ja, det är ju sammanflätat, ja, eller hur? Verkligen. Jag menar, industriella revolutionen skapat ett helt annat ideal med stålsträngar och liksom en annan idé om klang och konst som kontinuitet. Och sånt. Jättespännande. Man måste också säga att boktryckarkonsten har ju möjliggjort hela vår musikstil. Verkligen. Och idag så pågår ju en revolution i det tysta i form av artificiell intelligens. Okay. Vad det kan göra för konstområdet. Mm. Kommer det vara med på festivalen? Också? Absolut. Förmodligen världens första stycke skrivet för artificiell pianist kommer att framföras. Alltså det är ett kammusikverk för viola / violin och AI. Så det är vi mycket spända på att få höra. Mm. Vem är det som har skrivit det? Jonas Pohjonen. Okay. Finsk pianist och kompositör deluxe. Ja. Vad är hans relation till AI? Ja, alltså intressant nog, en kollega till oss, Juho Pohjonen. Mm. Även han är en fantastisk pianist som jag ofta spelar med. Och han skulle ha varit här, han skulle varit här i år om det inte hade varit för pandemin. Mm. Men han har under, jag tror, 7 års tid eller något sånt här, helt egenhändigt utvecklat en app för iPad eller iPhone, som alltså kan ackompanjera en violinist, solist, flötist, sångare, massa olika instrument i en rad verk och följer med hjälp av artificiell intelligens och neurala nätverk följer och förutser och blir en aktiv kammarmusikalisk motpart till instrumentalisten. Och det här är det verkligen cutting edge. Men hur är det för dig då? För jag antar att du har testat den här appen. Absolut. Vad tycker du mest då? Att spela med appen eller att spela med mig? Mm, det beror helt på, Peter. Vad blir det mer på den här konserten? Ja, vad blir det? Det blir Debussy, hans stycke Pagod för solopiano som Simon Crawford Phillips ska spela. Det var ju en sån här mycket välkänd händelse i musikhistorien. När Debussy på världsutställningen i Paris hörde en gamelanorkester och kom på att han kunde nog imitera den här klangen på det helt moderna pianot. Jätte häftig musik. Väldigt annorlunda. Och efter det så blir det också musik av John Cage. Just det, och det är du som spelar. Ja, det är jag. Precis. John Cage, idag så när man tänker på honom, då tänker man ju på de här 4:33 där det är helt tyst, eller där man Water Music, där man ska köra en hushållsmixer samtidigt som man fyller ett badkar med vatten. Och sådär. Men John Cage, han skrev ju också musik som låter lite mer som musik än de här andra extrema styckena. Så skrev han en bok som heter Sonatas and Interludes för piano. Men det är inte ett vanligt piano, utan man har preparerat piano. Så man har skruvat in liksom bultar och skruvar och olika häftstift och klamrar i pianos strängar. Så det låter, och det här är ju alltså gjort med millimeter precision. Det låter ganska fantastiskt. Ja, ser jag fram emot det? Har du spelat förut? Nej, det har jag inte. Ja, men jag har förstått att det tar ju betydligt, betydligt längre tid att göra den här prepareringen av pianot än att spela musik. Ja, hej och välkomna här till Kulturhuset i Ytterhjärna och den fjärde tematiska konserten. Och den kommer som sagt att kretsa kring teknikens roll i musiken och musikens i tekniken också. Det kommer bli många, många vackra stycken, inte minst ett magiskt verk av den gamle Richard Strauss som heter Metamorfoser. Det kommer att avsluta det hela och det blir en upplevelse, det kan jag lova er. Men vi har en världspremiär. Vi har en världspremiär inte bara på en komposition utan på en helt ny typ av, vad ska vi säga, musikalisk AI. Vi
pratar om Min pianist, My pianist. Det är alltså en AI-pianist. Och bakom den ligger Juha Pohjonen, själv en levande pianist. Och för verket som vi ska höra, ligger, bakom det ligger hans bror Jonas Pohjonen. Och vi ska få träffa dem här i en liten film. Hello, greetings from Helsinki. I'm Jonas Pohjonen. And in tonight's concert you will hear my brand new piece called Duetude for viola and piano. The viola part is played by Vicky Powell and the piano part is played by an invisible pianist that is created by my brother Juho, concert pianist and programmer. Could you tell something about my pianist? Well, my pianist is a virtual accompanist, so you can play JBMVs with the app so that it listens to your playing and then follows your timing, reacts to your phrasings and adapts your dynamics. Could you demonstrate a little bit? I used to study violin when I was a kid. Another way. So it clearly noticed when you made a bigger return the second time. Oh yes. Yeah. So it's a very useful practice tool for musicians because you can try out different phrasings with the app and you cannot do this with all those YouTube accompaniment tracks, which of course they don't follow you. And because of the current COVID pandemic, the app has been used quite a lot. For instance, the Curtis Institute in Philadelphia has used the app for their online masterclasses. Of course, it's one thing to play with an AI, but how does it feel to compose for an AI? Of course, it's a bit different because, as you heard, it plays pretty much like a human, but it has also these superhuman qualities. It could easily play 100 notes per second. Above all, I wanted to highlight the expressive and the interactive qualities. So I wrote a piece that is not so complex actually, but you can play it with two hands, with a real pianist, but it's a very hard piece to play for a human. There are some rhythmical things that are very hard to grasp with a human brain, but very easy for the computer. So in principle you wanted to create a piece that emphasizes human weaknesses instead of bringing out the strengths of the app. Well, you can put it that way too. Why is the piece called Duetude? Well, the word Duetude, it means being just two, like solitude is being alone. And of course it contains the words duet and etude, which of course are related to the piece itself. Mm. And why is the app called My Pianist? Well, the very often musicians are very possessive about their own pianists, so they call their accompanists as My Pianist, as if they own these people. But of course, you never can own your pianist. Except this app. So you are a professional accompanist. So are you afraid that my app will replace you one day? Well, that's a good question, but I still feel that I have some hope for myself, because with a human you can always have more wide
type of communication. You can have visual contact, and you can discuss about the interpretation. But you play more wrong notes. I do play more wrong notes. That's true. Yeah. Ja, visst blir man nyfiken. Bröderna Juho och Jonas Pohjonen. Men det dröjer innan vi får vara med om den här världspremiären. Det kommer bli mer musik innan också, men allra först så ska vi ju förstås träffa Sara Parkman som vanligt. Och den här gången, med tanke på det här tekniska temat, så har hon valt att prata med Rasmus Fleischer, som just rent, vad ska jag säga, forskningsmässigt och också akademiskt, men också, vad ska vi säga, idéhistoriskt, har ägnat sig åt frågan om musik och teknik. Då så, hej Rasmus Fleischer, eller säger man Fleischer? Fleischer. Mm. Fleischer, ja, min tyska är så där. Skulle du vilja presentera dig kort för oss som inte vet så mycket vem du är? Ja, jag sitter här i mitt arbetsrum på ekonomisk historia på Stockholms universitet, där jag är verksam som forskare. Jag har ägnat mig en hel del i forskningen åt historien om hur de olika sätten som musik har gjorts till en vara på en marknad och olika konflikter som har spelats ut där och hur man har förstått olika tekniska förändringar och sådär. Och din doktorsavhandling som måste ha kommit ut för 7-8 år sedan. Ja, precis. Här hittar jag den här. Bläddrat lite just det. Musikens politikonomi. Ljudmedierna, lagstiftningen och försvaret av den levande musiken handlar väl i stort sett om 1900-talet. Och om egentligen hur själva tanken på levande musik uppfanns och hur den omförhandlades. För det är inte alls så självklart vad som är levande och inte. Och det är väl någonting som omförhandlas kanske nu igen i dessa Zoom och Skype och streaming-tider, kan man tänka sig. Så om du hade skrivit avhandlingen idag i pandemins tid så hade det kommit ett nytt kapitel? Ja, kanske inte, men däremot så skrev jag en annan bok som heter Det postdigitala manifestet, som just var en mer essayistisk bok. Där jag kanske funderar mer över samtida frågor och vad som är viktigt i musik och vad som är värt att värna. Egentligen inte bara i musik utan i det här mötet mellan människor och i det här att man gör saker i ett rum tillsammans. Så det är någonting jag fortsätter fundera på mycket. Ja, så man kan oftast prata om att man kommer tillbaka till samma fråga gång på gång under sitt yrkesliv. Vad skulle du säga är din sån fråga som du liksom fortsätter hålla ditt intresse vid liv och som du fortsätter utforska? När det digitala har blivit norm och när man inser att allting egentligen är medierat av det digitala, men också börjar inse att det räcker inte där och det stannar inte där, för allting som blir digitalt blir ju till slut ett överflöd som inte går att överblicka på egen hand. Det blir ofta blir det antingen någon slags spamlogik. Eller så blir det snyggt tillrättalagda flöden som då har kurerats av någon annan med sina profitmotiv. Vi måste tillsammans hitta andra sätt att hantera den situationen än att bara förlita oss på det vi ofta lite slentrianmässigt kanske kallar algoritmerna. Sådär. Hur skulle du beskriva begreppet postdigitalt? Alltså, vad menar du när du säger det? Jag tror att jag, vissa har ju, i konstvärlden och så har det begreppet börjat användas på ett sätt som då, där man lite så här vill frammana att det är någon ny liksom epok eller stil och så. Jag tänker inte alls så, jag tänker, för mig var det väldigt, väldigt bokstavligt egentligen. Alltså att, även om musik är inspelad, och då, det sker ju alltid digitalt numera. Så, nästan. Ja, nästan alltid, absolut. Nästan. Nästan. Rullband finns folk som använder. Ja, jag älskar analoga format. Men även när jag köper kassettband så är den musiken nästan alltid postdigital också. Det vill säga den har spelats in på en hårddisk och sen har den förts över till en kassett. Så även kassetten är ju postdigital.
Även en klubb, dansgolv, är också postdigitala på det sättet att det är ju musik i digitala format, eller som har varit i digitala format, som materialiseras på nytt. Så högtalaren är ju liksom en central teknik som också är central i min avhandling då. Alltså att, som ju faktiskt är högtalaren eller hörluren för den delen då, som ju materialiserar musiken på nytt, kan man säga. Och för att gå tillbaka till min avhandling och den mer liksom ganska grundliga empiriska genomgången där, så kan man väl säga att tycker väl att jag kanske modifierar lite en bild som har kommit fram i många andra historieskrivningar tidigare. Ofta när man ska historisera vad medierna har gjort med musiken eller så har man ju lagt väldigt stor tonvikt på inspelningen, skivorna, på banden och så vidare. Pianorullarna eller vad det nu är. Och det är klart att de teknikerna har haft jättestor betydelse, inte minst för hur människor kan lära sig musik och hur låtar kan färdas och så. Men när det gäller omvälvande för musikens ekonomi och för vad det innebär att jobba med musik och så, då är inte liksom musikinspelningen lika omvälvande som faktiskt elektroniskt förstärkta högtalaren är. Men skivor och rullar, inspelningstekniker hade ju funnits ända sedan slutet av 1800-talet. Men det är först kring 1930 som högtalare med förstärkning som gör att musiken kan höras liksom i offentligheten. Det är först då det börjar komma på allvar. Och först så ersätts ju biograforkestrarna. Ganska snart så börjar liknande, detsamma hända på kaféer och alltså olika underhållningslokaler. Så där någonstans börjar den här omförhandlingen. Vad är det för poäng med att människor sitter i ett rum och spelar musik för andra när man lika gärna kanske kan ha en högtalare som spelar förespelad musik? Där börjar den här omförhandlingen av vad är det levande i musiken? Som ju, som sagt, inte är helt självklart. Om man sedan spolar ett halvsekel framåt så har vi hela frågan om DJs på diskotek. Kan de stå för någonting som är levande eller är de då bara någon slags utförare av en, det man kallar det, mekanisk musik? Det är ju frågor som har fortsatt diskuteras även till exempel inom DJ yrket idag, där det naturligtvis finns vissa typer som kanske spelar vinyl som tycker att de står för någonting levande och riktigt och organiskt, medan andra bara trycker på play och viftar med handen, vilket också ligger en viss sanning i. Men jag upplever att det är en ganska ideologiskt laddad fråga, det här vad som anses vara levande, men man återkommer också till autenticitet som begrepp och vad som är äkta, vad som är plastiskt eller konstruerat. Jag läste i våras Gunnar Valkare, som är väl musiketnolog, eller var. Man har skrivit en bok som heter Varifrån kommer musiken? En ganska svängig bok. Han lägger mycket in sina egna värderingar i det, vilket är ganska kul för att det är tydligt att det är hans åsikter. Och då i slutet på boken så skriver han just om den elektroniska musiken. Och det är... man blir generad när man läser texten högt, för att han jämför den moderna musikindustrin och musik som spelas in i studio och elektronisk musik som porr. Den moderna musikindustrin är som en porrindustri. Därför att, och han menar då genom att vi hör musik som är skapad i syntar eller datorer, då frångår man liksom handens verk, kroppens verk, på samma sätt som också en sexmaskin gör, och han skriver liksom olika vätskor som och han är verkligen tycker att det förstör människans förmåga att uppskatta musiken för vad det är, att vi liksom verkligen gått ifrån något naturligt. Jag önskar mig på ett sätt mer av den typen av liksom hård musikpolitisk polemik.
Du vill ha debatt? Ja, men det vill jag ha. Jag skulle vilja ha tydligare konfliktlinjer i vad musik kan vara och vad som är dåligt och vad som är bra. Absolut. Och det önskar jag mig. Men det är jätteintressant ett sånt argument, till exempel att elektronisk musik raderar ut kroppen. Dels eftersom mycket av den elektroniska musiken är uttryckligen dansmusik som är högst kroppslig på det sättet. Som skapas med kroppen i ständig åtanke. Men också eftersom om man för en sån argumentation utifrån liksom den västerländska konstmusikens tradition, så har ju den också ett ganska förnekande traditionell inställning till kroppen, får man väl lov att säga. Även notskriften är ju en musikteknik eller ett medium. Och som alla sådana medieteknologier så möjliggör även då notskriften till exempel att vissa parametrar i musiken kan utforskas på djupet. Man kan göra, i det moderna samhället, alltså efter notskriftens etablering, så har ju melodik och harmonik, den tonala harmoniken liksom fick ju sin, ja, det var ju kanske ganska otänkbart att man skulle kunna göra en hel del av det som gjordes utan notskrift. Men som alltid så vinner man ju någonting på bekostnad av någonting annat. Och det finns ju väldigt mycket som notskriften då har abstraherat bort. Inte minst kroppen, skulle jag säga. Jag tänker mig att i den liksom förmoderna, om vi lite grovt talar om den förmoderna musiken, så kan man ju inte skilja mellan det som hörs och det som man gör med kroppen. Alltså gestik och mimik så där, är ju delar av musiken där, vilket separeras senare då. Men även mycket av mikrotonalitet, mikrorytmik, nyanser som inte ryms i notskriften. Och senare får man då också liksom, så blir det ju en, alltså när vi kommer fram mot 1700-1800-talet får man på ett sätt en ännu starkare inlåsning i den liksvävande 12-tonsskalan där alla tonsteg är liksom rationaliserat lika stora. Det öppnar vissa möjligheter, inte minst för då att låta den tonala harmoniken bli ännu mer intrikat och modulera mellan tonarter och så. Men det stänger naturligtvis en massa andra nyanser i musiken. Och någonstans så är det väl liksom, när man sen kommer fram mot 1900-talets mitt, så blir det väl tydligt hur många som alltså i den västerländska konstmusiktraditionen som börjar uppleva de 12 tonerna som ett fängelse snarare. Och där börjar ju då den här mångfalden av olika försök att byta sig ut. Och det gör det också från den punkten som det är väldigt svårt att skriva en enda sammanhållen musikhistoria också. Men upplever då du att vi har och är naiva inför teknikens möjligheter, att vi först efterhand förstår vad vi eventuellt har förlorat? Men vi talar om notsystemet och vi tappar. Man kan väl också tala att vi kanske har tappat förmågan till den muntliga traderingen, till det gehörsbaserade, att vi hade mycket bättre upplärda memoreringstekniker. Och nu när vi också står inför de sista 100 årens tekniska utveckling är ju monumental. Ja, har musiken, och är vi naiva inför det? Att vi kastar oss med hull och hår in i det, för det är spännande. Och så slänger vi av oss någonting som kanske egentligen är mer värdefullt än vad vi förstår i tillfället. Att vi är så tjusade. Ja, om jag får drista mig till att liksom se något historiskt mönster i hur vi tar till oss tekniska medier i musiken, så är det väl, ja, lite så. Eller kanske snarare att till en början så blir det ofta en väldigt polariserad positioner. Där man å ena sidan har tanken om att ja, men här är det nya, det är det som gäller. Inget att snacka om, nu är det bara att kasta sig in i det. Medan då motpositionen bara säger att det här är tråkigt, det här är kanske fel, det här liksom saknar själ, eller vad vill säga. Och
först med tiden så inser man kanske att det finns olika sätt att jobba med tekniken eller jobba utan tekniken. Och det är ju inte självklart att alla måste göra likadant. Och det är väl kanske också lite av en käpphäst som jag återvänder till, att de här liksom one size fits all lösningarna, jag tycker de är på något sätt, finns någonting genuint omusikaliskt i det, kan jag nästan känna. Och då i detta inkluderar jag naturligtvis liksom att all musik ska lyssnas på i samma app till exempel, som det tenderar att bli för många människor idag. Alltså Spotify, för det här är inte public service, vi får nämna varumärken. Ja, oavsett vilken det är. Liksom. Ja, nej, men självklart tycker jag att liksom, jag tycker väl det, om något så måste det finnas utrymme att jobba utifrån flera olika strategier. Vad skulle du säga att vi står inför stora tekniksprång idag, 2020? När vi pratar om musik? Mm. Ja. I relation också till de historiska, vi pratar om notskrift, inspelningsteknik, högtal, sådana här symboliska stora förändringar. Ja, en första fråga man kan ställa sig är ju, vad är ett musikinstrument idag? Och kommer det nya musikinstrument eller kommer det inte nya musikinstrument? Det är väl blir väl lite en definitionsfråga, för det mesta instrumentlika som vi får idag, det är ju olika former av plugins, kan man säga. Mm. Presets. Vi har ju på det sättet en väldigt intressant och kanske inte helt optimal situation där också. Det är nästan så att det börjar bli som att all sorts musik görs i varierande utsträckning i samma mjukvarumiljöer. Mm. Även om det är visst då musik bara görs i mjukvaran, medan annan musik då spelas på instrument och sen kanske bearbetas via mjukvaran. Men det är ju en ny situation, att från den mest liksom kommersiella arena house till den experimentella elektroakustiska musikhögskolemusiken ofta görs i samma program. Mm. Jag tror att vi kommer behöva reflektera mycket mer över vad olika former av presets i de här förinställningar, alltså i programmen, vad de gör med musiken och med vårt sätt att med skapandeprocessen. Upplever att det blir en likriktning på det sättet? Ja, det blir det, men alltså, men det är inte heller så, det är inte så att den liksom, det totala spektrat av möjligheter alltid är det optimala, som sagt. Alltså notskrift har möjliggjort jättemycket just för att det inskränker möjligheterna till liksom ett antal musikaliska atomer som på linjer liksom. Så på samma sätt liksom så här, ja men om jag spelar blockflöjt liksom, det är blockflöjtens hål, liksom, var de är borrade, det är ju en skala som är lagrad i den. Ja, man kan säga att den mjukvaran som vi talar om, ja, men typ Logic, då har det motsvarat, fast i hårdvara varit blockflöjten, för den är standardiserad hur den ser ut. Ja, och jag menar, det måste finnas inskränkning av möjligheterna. Jag tror att det är därifrån, om vi pratar om kreativitet eller vad det är, det kommer ju ur begränsningar. Musikinstrument är ju på ett sätt begränsningar som gör att vissa saker ligger närmare till hands. Hur man stämmer strängarna på ett stränginstrument eller vad det nu är. Liksom. Det är ju bra, och på samma sätt så är ju begränsningar eller presets i mjukvara också möjligheter. Men ofta kanske de är lite, det kanske inte är så genomreflekterat hur de används. Alltså, jag menar, motsatsen till det skulle ju vara då när man sitter i en studio med modulärsyntar och har liksom 10 000 rattar framför sig och man kan göra vilket ljud som helst. Grejen är att det är ju, alltså att sitta där och skruva på sådana rattar, det är ju ofta helt fantastiskt för den som gör det, men mindre fantastiskt för den som lyssnar på det. Liksom. Alltså, eller det kan vara fantastiskt, men det är liksom inte, det är absolut ingenting som säger att
den omedelbara tillgången till alla ljud skapar bättre musik. Utan att bestämma sig för vissa begränsningar och jobba utifrån dem, det är väl, det tror jag är helt grundläggande för de flesta sorters musikskapande. Men så, vilka begränsningar, vem avgör dem? Nu är det ju, nu är det, 2000-talets situation har ju varit ungefär som att alltså vissa enskilda såna här plugins har ju mer eller mindre skapat genrer, eller i alla fall liksom subgenrer med särskilda sounds. Och absolut, jag tycker liksom autotune och motsvarande, det är ju en av 2000-talets mest intressanta utvecklingar också. Det är egentligen 2000-talets enda genuint nya instrument som dessutom har skapat nya liksom uttryck, egentligen nästan kroppsligt liksom, i hur rappare, sångare använder detta i realtid. Liksom. Men vad är instrument och vilken typ av begränsningar vill vi jobba med och vad ska de bygga på? Mycket av det här, många av de här mjukvarumiljöerna och även plugin som Autotune då till exempel, de fortsätter ju att vara stenhårt defaultade till liksom den liksvävande tolvtonsskalan. Varför är det så självklart? Borde man tänka på andra gränssnitt där till exempel? Men handlar det på ett sätt om makten över att forma de här verktygen? För jag har i samma samtalsserie så har jag pratat med Joel Holmdahl som är bonde på Rickenstorp som ligger utanför Grängesberg, och vi pratade om GMO. Och där han också pratade om så här, vi har kommit från en mångfald av olika grödor, och genom industrialisering så har vi ett fåtal grödor kvar som vi brukar och som skapar egentligen massa problem. Och, där, och han också liksom lyfter lite på locket så här, ja, men GMO skulle också kunna användas om man gör det på gräsrotsnivå, om man skulle använda det till den goda sakens skull. Men nu är det ju stora företag som skapar GMO, som skapar ett beroende för gödsel, för fröer, för allting. Mm. Och det finns ju någon, en parallell egentligen till musikindustrin, att vi har stora företag som skapar de här preamps och verktygen vi är och skapar i, och som, ja, men vill man måla fan på väggen så kan man väl säga att det skapas också en likriktning. Vi ser att det är mer och mer musik som görs av en person framför en dator. Och man rör sig i samma musikaliska miljöer. Och samtidigt så kanske det är en enorm mångfald i det. Ja, men, eller jag tycker det är intressant att på något sätt industrialismen... Det tycker jag är en jättespännande parallell. Monokultur är ju liksom den gemensamma nämnaren mellan kultur och agrikultur då. Har vi liksom Monsanto för musiken? Jag kan genast till parallellen mellan liksom de jättelika djurfabrikerna där genetiskt identiska kor står och odlar fram, i praktiken odlar fram nya influensapandemier. Och å andra sidan, men vad som händer med musikscenerna, och där kommer man ju, där också, finns ju också den här frågan om rent rumslig skala på ett sätt. Liksom. Vad är det för rum för musiken som premieras eller som finns tillgängliga? Parallellt med liksom, jordbrukets, det monokulturella jordbrukets stordrift, jättelika djurfabriker och liknande, så har vi ju haft liksom 2000-talets satsningar på att bygga de enorma arenorna som har slukat liksom stora delar av vissa kommuners budgetar. Och det är klart att liksom, med så mycket satsningar på de här enorma stordriftslokalerna så måste man ju fylla dem med stordriftskultur och monokultur. Och då får de mindre kulturföreningarna förlora sina kommunala bidrag för det ska in i det stora kulturhuset till exempel. Precis. Ja. Som det hände i Umeå är ett väldigt tydligt exempel på det. När de blev kulturhuvudstad och byggde det stora kulturhuset och så försvann alla de här mindre föreningarna som hade möjliggjort att de blev kulturhuvudstadsår för att alla kommunala resurser gick till det stora. Ja. Och det är klart jag menar, och det handlar ju både om själva de rummen för konserter eller för dans eller vad det är. Men också såklart, hur får vi reda på att saker händer? Där har vi ju liksom Facebooks status som nästan lite monopolist på att sprida kunskap om vad som händer via sina events. Där ju också små kulturarrangörer blir tvungna att
betala till Facebook för att liksom braka igenom flödet. Och det är ju inte en helt sund uppmärksamhetsekonomi det heller. En rolig parallell till musiken där som har dragits av en tysk teknoproducent som heter Stefan Goldman. Det är ju att sån här, vad heter det, sidechain compression. När man kör, låter liksom bastrumman, man komprimerar ljudbilden så hårt att när bastrumman kickar in så går alla andra ljud ner tillfälligt. Så det blir så här väldigt komprimerad ljudbild. Det blir i vissa former av, kanske ofta kanske lite mer kommersiell dansmusik, men inte nödvändigtvis. Det är ju en slags ljudbild också som verkligen motsvarar en sån uppmärksamhetsekonomi där alla skriker högst för att liksom nå fram. Lite spekulativ parallell sådär, men hur kan man skapa alternativ till en sån osund monokulturell uppmärksamhetsekonomi? Det tycker jag är spännande att fundera på. Ja, hur kan det skapas då? man får väl utgå från vad som finns redan idag. Musikscener som bygger på att man inte bara handlar om konsumenter som konsumerar underhållning, utan att det faktiskt finns en känsla av deltagande eller att vara delar av samma scen. Mm. En typ av producentskap eller samskapande i relation till att också arrangör, att mindre typ av arrangörskap som inte är det storskaliga, liknande då ett mindre jordbruk. Det är klart att det finns någonting osunt i den stordriftskultur som bygger på att ett fåtal artister ska turnera året om och aldrig kunna vara hemma med sin familj till exempel. Och att de ska fylla jättestora lokaler, att publiken ska liksom kanske flyga dit och bo på hotell för att de ska se de här superstjärnorna. Det är klart att den ekonomin inte är hållbar. Det är väl kanske att förstå att den levande musiken är så pass fysisk. Mm. Alltså att det är kropp. Att musik är kropp. Jag tycker att det har blivit väldigt tydligt under våren hur mycket jag saknar att möta andra människor i musicerandet, i kroppen, som också sker på ett dansgolv. Alltså som du säger, från rave till spelmansstämma, det är egentligen samma sak. Mm. Det är också, de har mycket likheter också i att de oftast är självorganiserade eller föreningsorganiserade. Man möts för att dansa till, och det är dansmusik. Och där det är svetten som typ förenar oss. Så jag tänker att för mig har det varit en tydlig insikt att musikens kropp som vi får tillsammans längtar jag oändligt efter. Ja. Slutfråga. Vad tänker du kring framtiden? Den är öppen och stor, men lite kort så. Någon snygg hisspitch. Rasmus Fleischer tolkar framtiden. Jag tycker inte så mycket om att tolka framtiden, men jag tycker om att lite på metanivån tolka de andras visioner för framtiden och försöka tänka på vad kan det bli av dem, för det blir ju aldrig riktigt som man har tänkt sig. Det är ju mycket snack om AI-musik nu, alltså att musik ska göras inte av musiker, inte av kompositörer, utan det ska göras av artificiell intelligens. Och som alltid, eller vad säga, så kommer det både bli så och inte bli så. Precis som när högtalarmusiken liksom stormade in i offentligheten på 30-talet, så var det ju många som trodde att nu kommer det snart inte finnas några musiker alls. De få som finns kvar kommer sitta i en studio, sen kommer all musik som höras via högtalare. Så blev det ju inte. Så kommer det definitivt inte bli med AI-musik heller, naturligtvis. Den kommer att kunna tillgodose behovet av royalty-fritt skval i vissa sammanhang. Mm. I butiker eller i reklam, i medieproduktioner och så vidare. Men kommer inte ta över på det stora hela, såklart. Och, jag tycker det finns i medierapporteringen av vad olika former av mjukvara har lyckats skapa för musik, så tycker jag det finns väldigt mycket naivitet. Jag menar, okej, en
ett datorprogram som har matats med Bachs samlade verk har lyckats skriva en minuett som folk tror kan ha skrivits av, som låter som Bach, som till och med de insatta tror kan vara Bach. Ja, men vad var frågan? Var det det vi behövde? Fler minuetter som låter som Bach redan har skrivit. Mm. Och hur man än gör med de här, så med försöken att liksom, jag tycker det är intressant som experiment, för någonstans tror jag att det i slutändan kommer att demonstrera liksom omöjligheten av det här universalistiska perspektivet. Man kan liksom inte mata in all världens musik i ett enda datorprogram, all världens olika musiktraditioner, för liksom rytm, klangfärg, kropp, alltså det spelar så olika roller i olika musiktraditioner, så att försöka trycka in det i samma system kommer inte ge någonting intressant i slutändan alls. Det är jag övertygad om. Plus att den stora frågan kanske till och med snarare är hur vet man när musiken ska ta slut? Hur var tystnadens roll? Vad händer då? Ja, men det är inte, för det finns stora filosofiska tankar som kanske inte en AI kan svara på. Och igen att vi kommer tillbaka till att... Det spännande med tekniken är nog kanske inte alltid tekniken i sig, utan också förhoppningarna som den väcker, och sen insikten av att de inte kunde uppfyllas. Och där finns det grund för insikter kanske och vägar fram. Och jag tänker återigen att kroppen är en kropp kan aldrig bli en AI, eller det fysiska som också är för oss på ett sätt omöjligt att beskriva vad det är. Vi kan det vetenskapligt, vi kan förstå vad kroppar är, men det finns också, ja, men jag tycker det har varit en tröst också under våra sätt att läst om vad Augustinus, en av de första kyrkofäderna, han har skrivit ner liksom att var kommer kraften från musiken ifrån? Vad är det som gör att vi blir så saliga av den? Och jag tycker det är fascinerande, för många andra frågor som är skrivet på 300-talet efter Kristi födelse har vi fått svar på, om sjukdomar, om ja, men allt möjligt. Men just den frågan, det vet vi inte riktigt. Ja. Och den kanske alltid kommer vara obesvarad. Jag lutar nästan dit. Ja. Vi ska avsluta. Tusen tack Rasmus Fleischer, det här var superintressant. Man ska kunna prata hur länge som helst om det här. Stimulerande, nu blir jag sugen på att skriva mer om det här. Ja, då är vi tillbaka här i Kulturhusets stora sal. Och här sitter en publik bänkad på, ja, vad är det, ungefär 30 personer. Det är max vad som tillåts här. Och det ska kretsa kring teknikens under, kanske också teknikens vidunder. Vi kommer ta avstamp i den stora världsutställningen i Paris vid förra sekelskiftet. Och vi kommer att sträcka oss ända till senaste exemplet på artificiell intelligens. Ja, Parisutställningen där, ja, världsutställningen, där visade man ju de senaste tekniska landvinningarna, men också exempel på väldigt fjärran kultur som man inte hade en aning om existerade. Och det var något som gjorde stort intryck på Claude Debussy och resulterade i det första stycket vi ska höra, Pagod, som var... Han hade influerats av den märkvärdiga gamelanorkestern som presenterades från Java. Vi kommer att få höra Preparerat piano, en uppfinning av John Cage från 1940-talet. Vi kommer att höra pigg musik av Germain Taillefer från det glada 20-talet. Men också musik av Richard Strauss, som på sätt och vis egentligen är ett slags requiem över en teknik och en ideologi som fullständigt har kollapsat i totalt fördärv. Och så har vi ytterligare en presentation av Jakob Myrads kommande premiär, nämligen Tefila, som vi kommer att höra i sin helhet i övermorgon. Men alltså allra först så kommer Simon Crawford Phillips och ger oss Debussys Pagod.
Tack så mycket. Hej och välkomna till den här konserten. Det här är den fjärde konserten i vår tematiska serie. Och den här konserten den heter Teknikens under. Och det här handlar alltså om hur tekniken och kulturen utvecklas och går hand i hand. Det blir en liten odyssé genom olika typer av teknik. Och vi börjar i början av 1900-talet. Debussy, han hade varit på världsutställningen i Paris 1899. Och där dit kom en gamelanorkester från Indonesien. Och Debussy, han hörde det här, han hörde en helt ny typ av musik. Och han bestämde sig för att skriva musik som lät som det här. Och då skrev han ett stycke som heter Pagod, ni vet, en sån här kinesisk byggnad i många våningar. Och man hör verkligen slagverket i den här musiken. Men det var inte bara att han hörde gamelanorkestern som gjorde den här musiken möjlig. Det var också pianot. Det moderna pianot tillkom strax före den här tiden, ungefär på 1880-talet. Med en järnram, med hårda strängar. Och helt plötsligt fanns den här möjligheten att spela som något som låter som klockor, som klockspel. Det ska min vän Simon göra alldeles strax. En annan utveckling som skedde ungefär 50 år senare, det var John Cage. Då kände han att vi hade nått vägens ände för vad man kunde göra med ett piano. Och John Cage, han började utforska hur man kunde få ett piano att bli någonting annat. Det ska jag spela. Fyra sonater ur hans stora verk. Det är alltså ett jättestort verk för solopiano, preparerat solopiano. Som heter Sonatas and Interludes. Och det här stycket det tar ungefär en timme och 10 minuter att spela. Det är fantastiskt. Men nu blir det fyra korta sonater som tar ungefär 10 minuter. Så det blir en sorts minisvit med först pagoderna och därefter John Cage. Så med det så vill jag välkomna Simon Crawford Phillips in på scenen. Tack.
Ja, tack så mycket. Visst kan man höra släktskapet mellan de här två kompositörerna. Det är också någonting med den här orientaliska filosofin och orientaliska världen som binder dem samman. Nu har vi kommit fram till en av den här festivalens stora happenings. Och det är ett uruppförande. När man tänker idag vilken teknik och vilka frågor som ligger i framkant, då är såklart artificiell intelligens. Det är något vi alla kommer vara tvungna att lära oss leva med. Och vi vet inte på vilket sätt. Vissa har ju väldigt dystopisk vision om att vi ska bli utkonkurrerade av datorerna och maskinerna. Andra tänker mer optimistiskt, att de kanske bara kan göra det som vi tycker är riktigt, riktigt tråkigt. Kanske vi kan lära datorerna att göra istället. Något som de inte har kunnat göra, men som de kan göra nu, är att de kan ackompanjera väldigt, väldigt, väldigt bra. Jakob Korangi, min goda vän och kollega, tillika festivalgeneral tillsammans med mig själv. Han har länge samarbetat med en pianist som heter Juho Pohjonen. Och Pohjonen, han är en fantastisk musiker, spelat här i Järna flera gånger. Men han är också datorsnille och programmerare. Och han har under många, många års tid först utvecklat en helt egen emulering av pianoljud. Det är alltså inte tal om någonting som är förinspelat, utan en synt som helt och hållet skapar det här ljudet själv. Sen har han ägnat nästan lika lång tid åt att skriva en applikation som kan lyssna på en musiker, en solist. Och så kan den kan inte bara följa, utan den kan också vara en aktiv kammarmusikpartner. Man kan bestämma, ska den här artificiella pianisten, ska den driva på tempot? Eller ska den vara helt och hållet följa med? Ska den... Om man gör något ornament så måste den förstå det. Om man råkar göra fel, spela fel ton, då måste appen fortsätta. Så det är massa såna här parametrar. Man ska kunna transponera, man ska kunna... Ja, allt som man nu ska kunna göra. Och Johan, han programmerar in de här styckena själv. Han lär appen genom att spela piano för appen. Hur appen ska spela själv. Och det som ni ska få höra nu, det är alltså världens första stycke som är komponerat direkt för den här mjukvaran som heter My Pianist. Så därför har vi Debussys flygel, Cage flygel och iPhones flygel. Och det är ju väldigt, tänker man säkert, kommer det här vara bra för någonting? Är det liksom någonting som man kan få med det här som man inte kan få annars? Och det är det ju.
Alltså en dator kan ju alltid lyssna snabbare än en människa. Så idén med det här stycket är att det ska alltså inte vara spelbart för en mänsklig pianist. Inte för att det är så många toner eller för att det är så svårt, utan för precisionen i samspelet är för svårt för en människa att klara av. Men inte för appen. Så nu får ni vara med om något helt speciellt här. Och det är Vicky Powell som ska spela altfiol. Varsågod. Thank you.
Och bravo iPad. Nu ska vi avsluta den här halvan av den här konserten med musik av Germaine Taillefer, med reservation för franskt uttal. Tidigare under festivalen så har jag berättat om saker vi har tvingats ändra på grund av pandemin. Och det här är ett sånt stycke som vi har ändrat. Vi hade från början tänkt att den här halvan som väldigt konkret kopplar till teknisk utveckling skulle avslutas med stumfilm. Och vi skulle spela musiken live till filmen. Det är en konstform som nästan är bortglömd idag, men som var jättelevande för bara en sådär 70-80 år sedan. Vi gör någonting som är lite i samma anda. Germaine Taillefer, hon skrev i sin ungdom klassisk musik. Den här fjolsonaten är ett ungdomsverk. Men senare i sitt liv gick hon vidare och skrev nästan uteslutande musik för film. Hon kom från Frankrike, men hon flyttade till USA och var en av de mest verksamma filmmusikkompositörerna där. Och var också anmärkningsvärt som kvinna att göra det under den här tiden. Och den här fjolsonaten, det är verkligen ett fullblodsverk. Ja, jag gläder mig mycket till det. Så Malin och Simon, varsågoda. Thank you.
Thank you.
exklusiva gäster här, Vicky Powell, men också bröderna Pohjonen. The Pohjonen brothers, welcome. This is your... Thank you. Hello. Yes. Thank you. This is Jonas. So you are the inventor and you are the composer and you're both pianists. Yes, we are both pianists. Yes, good, good. And here is Vicky. You want to say some... Did Hello. You hear her performance? Could you hear her performance? Oh, yes. Yeah? Oh, yes. Yeah, bravo for Vicky. It was really fantastic playing. Thank you so Thank much. You. It was such a pleasure to discover this whole experience. So, Vicky... It sounded so effortless. Yeah. So... What were your thoughts when Jacob and Peter asked you to do this? Well, when I first was asked, I had no idea what he was talking about. But of course, Jacob had many great things to say about the app and my pianist. And so I was really excited to discover, of course, the experience of playing with AI. And then, of course, when I received the composition, I had a lot of fun working through it. Without first having the my pianist part, so I was really, interested. That must have been very, very strange. You get your own part, but you have no idea how the what it looks like. Yes, you could hear it, but you couldn't read it. Exactly. Yeah. Well, I did get a score at one point, but I think we had some updates going on. So eventually, I trained the ear to know what was going on with the viola part at the same time. Yeah, very interesting experience. And Jonas, what were your idea with this composition? Because of course you wanted to compose an interesting piece of music, but you also wanted to show what the my pianist is capable of. Yeah, of course. I could do some things that could have been very difficult for a human pianist. Sometimes it's also the opposite. Some of the things that are very easy for a human are actually quite difficult for the AI. But I think that's very common with any AI applications. So if anyone has conversed with Siri, for example, you know what I'm talking about. Yeah, did you know what he's talking about? Yes, yeah. Well, a little bit. Yeah. Go on, come on. Yeah. Continue. Yeah. Oh, let's go to Juho. Yeah. So, Juho. It's really, if I understand you right, your application is not really for concert use to be on a stage like today. No, I think today was the very first time it was used in a real concert. Mm-hmm. I think people have played some smaller concerts in the past in the United States because of the COVID epidemic. Some orchestra musicians have played house concerts. With my pianist, but this is the first real concert. Great. How many pieces is my pianist able to play? I think at the moment there are around 100 individual pieces. And they are ranging from concertos to sonatas, chamber music pieces, smaller pieces, virtuoso pieces. So it's for any other instrument? I mean, it's for... Mainly string instruments, but also some wind instruments, such as oboe, flute, clarinet. But Vicky, tell me, the tempo, you were the one who could decide the tempo. Yes, well, in the composition, there are general tempo markings, but if you were playing live, the people you're collaborating with will go with your musical decisions, and the thing I find really fascinating about my pianist is that it does it almost
better. So somehow I think I'm being spoiled as a musician and maybe giving me some bad habits that I don't have to listen so much to my counterpart. But it's also such a fascinating experience being able to play something that would normally be so difficult to put together. Yeah, I think, Jonas, it's quite fun with these fast pieces, passages, when you're sort of the piano and the viola is, they are chasing each other in a way, but with different rhythms, and then they actually meet up with a high five exactly at the same time. That's quite smart. That's exactly the idea. Yeah. Because as a listener, you feel that you know, this won't work. Now it got lost. Yeah. Testing the capabilities. It's really great when you sort of. I love that. Yeah. I mean, the obvious question is, do you want to make yourself as a pianist redundant? Well, a good question. I think I won't make myself redundant, for sure, because, of course, there are so many things that you can do with real musicians, which AI cannot ever replicate. Because, of course, you can talk about interpretation, and also right now the AI is just adjusting to your tempo and rubato and dynamics, but it cannot pick up one phrase and then apply this knowledge in another phrase later on. Tell me, it's going to take a while before it's more advanced. Do you have a kind of a business plan or a marketing plan for this fantastic device, for this application, to make it the right now the Pohjonen company? Well, right now the marketing plan is like word of mouth, because like there's no advertising budget for this app, but right now also because the repertoire is quite limited, we just want to keep it kind of low key for a while until we are really happy with everything, how it works and how much there's repertoire for different instruments. So let's say, could I sort of order a piece by my pianist? I think that's what Jakob did. yes. But he ordered a composition. But I mean, could I order a part, because I want to play a sonata that you haven't got in store? Oh yeah. I mean, we get some requests every now and then. And so far, we have been able to comply with most of the requests. And what about your score, Jonas, for my pianist? I mean, imagine that Vicky wants to play this with a pianist in real life, because she likes the piece so much. Yeah, it has a full score for a piano. Mm-hmm. Actually, Vicky already has it, so it's totally possible. It's just going to be very difficult. Yes, backstage, I was one of the other musicians was asking about this, the sections that pull apart. Yes, and so I showed the score to just demonstrate that it's supposed to sound like that, and that the meters are changing for each part. So I think actually it might be a little bit difficult for a live pianist to figure it out, but I think this is what the great part of my pianist is doing. Jonas, are you planning to write more for my pianist? Maybe. That has been a very exciting experience, very interesting, something that I've never done before, so that's very much possible. Sort of even more difficult, crazy things, sort of actually, my first plans were exactly like that, really, really crazy, a lot of notes. But then I thought that it would sound too much like a machine. And I wanted it to sound very much like a human pianist, actually. Oh, yes, it does. So, it does. Yeah. And tell me about... But it would be... That would be interesting to write something that would sound like a machine too. Why not? But tell me, the opening
this start on the open strings. Is this why this tribute to Alban Berg? Yeah, that's true. Yeah. Of course. why? Mm? Actually, it has to do with the harmonic structure of the whole piece, but it would be a lengthy thing to explain, so maybe I don't do it now. Okay. Well, I heard Malin Broman playing a romantic Schumann piece before here, practice with my pianist. And it was so fascinating to hear how she tested my pianist with the sort of rubati and things like that. She thought that she started too slow, so she was a little annoyed by my pianist that he or she was being too slow. But then she speeded it up. Most musicians who test my pianist, they want to first to take it to a test drive. So they do all sorts of crazy things with the app, which nobody would do with a real pianist anyway. Once they are comfortable with the app that it follows their all these crazy things, then they actually start doing more normal sorts of things. Well, thank you so much for being with us. I think it's amazing, yes. Isn't it, that it's also kind of artificial intelligence having them here, isn't it? Yes, all of this digital, yeah, new ways of making music and coming together. I think it's great. Yeah, great. I love it. Yeah, but now we are in for something completely different, aren't we? So I will let you go now because you will prepare for more music. And what music? Yes, and so thank you to you both. Thank you so much, Juho Pohjonen and Jonas Pohjonen. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. Oops. Yeah. Ja, jag är fortfarande lite vimmelkantig efter upplevelsen av My Pianist och de sköna bröderna. Jonas som är kompositören och Juho som är konstruktören. Vilka snillen, och bägge är då pianister förstås. Alltså, jag vet inte om jag skulle våga ha en sån här själv, och jag vet inte vad det kostar. Men det är underbart alltså att sånt här finns. Det fanns någonting förr i världen som hette Music Minus One, vet jag. Om man nu kände att man ville spela någon stilig konsert, Mendelssohns fiolkonsert eller något sånt där, så kunde man alltså på en long playing vinyl få kompet. Men det kunde man ju inte rucka på, utan det tuffade ju på som det gjorde. Så att det här, han eller hon är ju så följsam, denna pianist. Och sen måste jag säga att själva klangen var ju riktigt bra. Riktigt, riktigt bra. Det skrällde inte. Kanske att basen som vi hörde här i salen i alla fall kanske lät lite dämpad. Men nej, jag tycker det var riktigt stiligt. Nu ska vi se, nu börjar vi duka här för det som komma skall. Nämligen vi ska avsluta med Richard Strauss legendariska Metamorfoser. Ett märkligt verk, mycket märkligt, skrivet av en 80-plussare, en äldre som vi säger idag. Som precis som dagens äldre satt isolerad. Men det gjorde han för att andra världskriget, och särskilt i Tyskland, var ju sitt totala slutskede. Där vi pratar om alltså 44-45.
Jag tror att han fullbordade någon gång vintern 45. Och alltså vadan denna stora sorgesång. Ja, många har grunnat på vad han menar med ett motiv som går igen hela tiden från Beethovens Eroica, nämligen från den här sorgmarschen som är den tunga andra satsen i Eroican. Det kommer att dyka upp först i altfiolen. Stycket börjar i de låga stråkarna, två celli, och sen så kommer det här temat faktiskt med just Vicky Powell, och det kommer man att höra flera gånger. Det här är ett stycke för stråkorkester egentligen, men det finns en version som har kokat ner denna massa till 7 virtuosa stråkar. Och jag betonar virtuosa, för det är vad det kommer handla om här. Och det är en slags sorgekväde och liksom en hänvisning till Beethovens Eroica. Med den här laddade symboliken att Beethoven har tänkt sig den som en hjältehistoria till Napoleon. Och sen när han får veta att Napoleon har drabbats av storhetsvansinne och utropat sig till kejsare, så rider han sönder den där dedikationen så det går hål i pappret. Menar, är det så att Richard Strauss, som ju framlevde sina äldre dagar just i Hitler-Tyskland, att han skulle ha tänkt på något liknande sätt? Att först se upp till Hitler för att sen bara stryka ut honom på det här sättet? Nej, det tror jag inte. Vi vet att Strauss spelade en roll, i alla fall i det tidiga Nazityskland. Redan då var han ganska gammal och fick en sån här befattning som ordförande för tonsättarföreningen. Men ganska snart så förstod han att det där var ingenting för honom. Han hade trott att det kunde vara en möjlighet för att stärka kompositörernas inflytande. Men han förstod att det bara skulle bli redskap för nazipropaganda. Så nej, då fick det vara. Och det finns ingenting som tydde på att Richard Strauss på något sätt beundrade Hitler. Långt ifrån. Och mot slutet så var han ju livrädd med tanke på att hans son, hans enda barn, var gift med en judinna och alltså hade då enligt det ariska synsättet judiska barnbarn som var i stor fara. Allra först dock så kommer vi höra den fjärde lilla satsen ur Jakob Mühlrads Tefila. Det vill säga hans sextett skriven speciellt just för Järna Festival Academy, som vi har betat av så att säga sats efter sats för att sedan fullborda, höra hela verket på den sista temakonserten som kommer att äga rum i övermorgon. Men som sagt, nu väntar vi på att musikerna ska ta plats och det är alltså Ivor Wolle, det är Cecilia Siliakus, det är Malin Broman, det är Vicky Powell, det är Jakob Koranyi och det är Johannes Rostamo. Och i Strauss så blir de också förstärkta av Sigrid Granit på kontrabas. Så då väntar vi på att få börja. När det gäller teknisk utveckling, då har vi liksom en tendens att glömma lite den som har skett tidigare. Vi tar den ofta för given. Vi glömmer att det fanns faktiskt en tid innan vi hade eltandborstar, eller kaffebryggare, eller vad det nu är för någonting, pepparkvarnar. Och så är det också med det första stycket som ska spelas nu efter paus, en liten överraskning.
I era programblad som ni har fått här så står det att det andra stycket ska vara av Julia Wolf. Men det utgår tyvärr på grund av sjukdom. Vi skulle haft en direkt sändning från Holland, från Delft. Men så blir det inte. Istället ska Jakob Kurani, han ska komma. Han ska spela tre satser ur Bachs första svit för cello. Och varför då? Jo, för att Bach, han stod med ena benet i det traditionella. Han anammade de här dansformerna som var på hans tid ganska omoderna. Men med andra foten stod han helt i samtiden. Så fort det kom ett nytt instrument så snappade han upp det och så komponerade han ny musik. Musik som inte hade varit möjlig att skriva innan det här specifika instrumentet fanns. Och så var det med cellon. Så Bach, han var otroligt snabb på att fånga upp cellon. Och han var absolut den första som skrev i den här stilen för cello. Alltså cello som ackompanjerar sig själv. Och det här, det är musik som inte kräver någon närmare presentation. Det blir preludium, saraband och jig. Varsågod Jakob.
Visst är det nästan ofattbart att någonting som idag känns så oskuldsfullt på den tiden var högmodernt. Just oskuld är någonting som jag tycker går igenom Strauss metamorfoser. Jag vet att Camilla berättade mycket om verket innan. Men på något sätt, det handlar ju om en förlorad oskuld för vår värld, för vår planet. I sviterna av det fruktansvärda andra världskriget. Och på något sätt Strauss egen sorgeprocess och hans ja, hur han behandlade och hur han mötte den här totala katastrofen själv. Och jag tänkte bara passa på att nämna att det här är ett tema som på ett sätt går igen även på den sista konserten, som alltså är nu på lördag. Då inleds den med Messiansk kvartett för tidens ände, som också är ett stycke som är skrivet mitt under andra världskriget och skrivet i den här i en kontext där människan aldrig hade varit förut. Nu var hela mänsklighetens existens hotad. Så det är fonden som den här musiken skrivs mot. Alltså, först Jakob Myllrads Tefila och därefter Strauss fantastiska metamorfoser. Tack för ikväll.